också. Och se hur det går att läsa, för jag känner mig lite snuvig och lite hostig och lite, ja, sådär överhuvudtaget. Men nu ska vi i alla fall komma till ett kapitel som heter XIII eller X111. Och X, det var ju romerska siffror för 10, och 1 var ju romerska siffror för 1i eller 1 eller vad man nu ska utläsa det där som. Och står det 3 sådana tecken efter ett X, då blir det kapitel 13. Lilla Karlsön, stormen heter det. Fredag den 8 april. Vildgässen hade tillbrakt natten på Ölands norra udde och var nu på väg till fastlandet. Det blåste en rätt stark sunnanvind över Kalmarsund så att de hade blivit kastade norrut. De arbetade sig ändå med god fart fram mot land. Men när de nalkades de första skären hörde de ett väldigt dån som om en mängd vingstarka fåglar hade kommit flygande. Och vattnet under dem blev på en gång alldeles svart. Akka höll in vingarna så hastigt att hon nästan blev stående stilla i luften. Därpå sänkte hon sig ner för att slå ner på havsytan. Men innan gässen hade nått vattnet hann västanstormen fram till dem. Redan jagade den framför sig dammoln och saltskum och småfåglar, och nu ryckte den ut också med, nu ryckte den med sig vildgässen, kastade dem över ända och räkte den ut mot havet. Det var en ohygglig storm. Vildgässen försökte vända gång på gång, men de förmådde inte utan drev utåt Östersjön. Stormen hade redan kastat dem förbi Öland och havet låg tomt och ödsligt framför dem. De hade inte annat att göra än att länsa undan. När Akka märkte att de inte var i stånd att vända tyckte hon att det var onödigt att låta stormen driva dem över hela Östersjön. Hon sänkte sig därför ner på vattnet. Sjögången var redan häftig och växte i varje ögonblick. Vågorna rullade fram sjögröna med fräsande skum på kammarna. Den ena vräkte upp högre än den andra. Det var som om de tävlade om vem som skulle kunna resa sig högst och skumma yrast. Men vildgässen var inte rädda för vågsvallet. Detta tycktes tvärtom bereda dem ett stort nöje. De ansträngde sig inte med att simma, utan lät sig sköljas upp på vågkammarna och ner i vågdalarna och hade lika roligt som barn i en gunga. Deras enda bekymmer var att flocken skulle bli skingrad. De stackars landfåglarna som drev förbi uppe i stormen ropade avundsjukt: "Det är ingen nöd på er som kan simma." Men vildgässen var visst inte utom all fara. För det första gjorde gungningen dem ohjälpligt sömniga. Oupphärligen ville de vända huvudet bakom, sticka näbben in under vingen och sova. Ingenting kan vara farligare än att på detta sätt falla i sömn, och Akka ropade oupphärligen: "Somna inte, vildgäss! Den som somnar kommer bort från flocken." Den som kommer bort från flocken är förlorad. Trots alla försök att stå emot somnade den ena efter den andra, och själva Akka var mycket nära att slumra in när hon plötsligen såg något runt, mörkt, höja sig över toppen på en våg. "Sälar, sälar, sälar!" ropade Akka med hög gäll röst och höjde sig i luften med smällande vingslag. Det var i yttersta stunden. Innan den sista vildgåsen hade hunnit upp ur vattnet var sälarna så nära att de nafsade efter hennes fötter. Så var vildgässen åter uppe i stormen. De drev dem framför sig utåt havet. Ingen vila unnade den, varken sig eller dem. Och intet land såg de, bara öde hav.
De slog ner på vattnet igen så snart de togdes. Men när de hade gungat på vågorna en stund blev de sömniga på nytt. Och när de somnade kom sälarna simmande. Om inte den gamla Akka hade varit så vaksam skulle inte en enda av dem ha sluppit lyckligt undan. Hela dagen fortfor stormen och den anställde så fruktansvärda härjningar bland massor av fåglar som vid denna tid på året var ute på flyttresor. Somliga blev drivna ur sin kosa bort till fjärran land där de dog av svält. Andra blev så uttröttade att de sjönk ner i havet och drunknade. Många krossades mot klippväggarna och många blev ett rov för sälarna. Hela dagen varade stormen och Akka började till sist undra om hon och flocken skulle förolyckas. De var nu dödströtta och ingenstans såg hon någon plats där de kunde få vila. Mot kvällen vågade hon inte mer lägga sig ner på havet därför att detta nu helt plötsligt fylldes av stora isflak som törnade mot varandra. Och hon fruktade att de skulle kunna bli krossade mellan de här. Ett par gånger försökte vildgässen ställa sig på isflak. Men en gång sopade den vilda stormen ner dem i vattnet. En annan gång kom de obarmhärtiga sälarna krypande upp på isen. I solnedgången var gässen än en gång uppe i luften. De flög framåt, ängsliga för natten. Mörkret tycktes komma allt för hastigt över dem denna kväll som var så full av faror. Det var förfärligt att de ännu inte såg land. Hur skulle det gå med dem om de nödgades stanna ute på havet hela natten? De skulle bli antingen bli krossade mellan isflaken eller ihjälbitna av sälarna eller skingrade av stormen. Himlen stod molnhöjd. Månen höll sig dold och mörkret kom hastigt. På samma gång fylldes hela naturen av en hemskhet som kom de modigaste hjärtan att förfäras. Nödställda flyttfåglars ropade ljudet över havet hela dagen utan att någon hade givit akt på dem, men nu när man inte mer såg vem det var som upphävde dem, föreföll de dystra och skrämmande. Nere på havet stötte drivisflaken mot varandra med ett starkt dånande. Sälarna stämde upp sina vilda jaktsånger. Det var som om himmel och jord höll på att störta samman. Ja, det var kvällens berättelse. Nästa berättelse heter Fåren. Och då kommer de nog till Stora Karlsö. För där finns det några som heter gotlänningar. Och de håller får på Stora Karlsö. Ute på Gotland. Mitt ute i Östersjön. Ha det så bra ikväll och sov så gott. Natt i natt.